Hejsan på er och välkomna till en haul-video. Det är så att jag har under de senaste veckorna shoppat lite. Inte i affärer, jag sätter inte min fot i en affär. Men jag har däremot beställt på nätet och jag tänkte att det hade varit kul att göra en haul-video på det. En del av de här grejerna har ni redan sett på mina sociala medier, men jag har fått väldigt mycket frågor om vart plaggen är från när jag har burit dem. Så jag kände att jag kunde göra en haul-video. Förresten, här har vi ju mitt hår som ni såg i min förra video. Jag färgade mitt hår. Nu har jag liksom stylat det så jag vill ha det och inte de här lockarna som jag är lite allergisk mot. Så att jag är skitnöjd. Men jag tycker helt enkelt att vi sätter igång. Jag vet bara inte vad jag ska börja med. Jo, vi kan börja med det som kom i posten idag. Jag hade beställt en jacka på H&M. Jag var inne på deras rea-sida och hittade den här jackan. Och jag har velat ha en sån här jacka, alltså typ i flera år. Men jag har inte beställt den. Men nu tog jag tag i det och gjorde det. Och jag är så himla nöjd, ska ni veta. Nej just det, skit! Jag har glömt en till jacka. Åh, nu måste jag gå in igen. Åh, vad jobbigt. Vad jobbigt. Eller är den här? Nej, det är den inte. Jag hittade den här jackan då på rean som sagt. Och den kostade 400 innan. Och sen så på rean så kostar den 179. Så inte nog med att jag har hittat ett kap i killväg, så hittade jag även det i jackväg. Jag är rätt nöjd. Alltså jag kommer på riktigt alltså bryta det här stativet efter den här videon. Alltså jag skulle inte haft den här tröjan under. Jag måste byta tröja, det här funkar inte. Jag tar den här, vänta lite. Jag måste bara byta om. Men det här såg ännu värre ut. Alltså, jag orkar inte med sånt här. Men vad är detta? Så här kan jag inte visa den. Nej, alltså jag får typ visa den så här. Men det är inte så här jag skulle styla den. Ja, jag måste visa den liksom. Här har vi den. Har lite så här figurgrejs här bak. Skitnice. Men det enda jag liksom så här har att ifrågasätta, det är ju fickorna. För alltså, det är ju fickor här, men inte får jag in handen. Alltså så här, det är liksom ihopsytt lite. Fast man kan ju liksom klippa upp det så här enkla stygn. Är det tänkt att man ska göra det? Det är så konstigt. Jag blir fett förvirrad. Hjälp mig. Men här har vi jackan i alla fall. Snygg, men inte stylad så här då. Bra, då är vi nöjda. Så jag har då beställt på BikBok en del grejer. Bland annat den här t-shirten. Det jag tänker styla den här med är ju liksom ett par skinnbyxor, vilket ni även kommer få se idag. Men man kan ju liksom även ha den bara som typ en pyjamas tisha, om man känner för det. Lite såhär alltiallo. Ja, vad står det? Russell. Vad betyder det? Russell Athletic. Okej. Okay. Jaha, jag beställde faktiskt på rea. Ofta. Hur då? Okej. Okay. Den här t-shirten kostade först 200 kronor, men jag fick den för 140. Så det var ju jättebra, fast skitdyrt för en t-shirt, men okej. Okay. Ska jag bara sätta en tofs här? Hjälp, jag är stökig. Det ni kommer få se nu är mina bootcut skinnbyxor som jag har fått så fruktansvärt mycket frågor om. Jag förstår varför, för de är så äckligt snygga att man typ smäller av. Det är lätt liksom det snyggaste jag har i min garderob just nu. Här har vi då byxan och den är då helt enkelt från BikBok. Detta är egentligen ett par ankle skinnbyxor. Alltså ska de gå hit egentligen, men eftersom att jag är så himla kort så blir de här bootcut på mig. Så det får ni tänka på, att de är inte bootcut byxor, men på mig så blir de bootcut för att jag är kort. Älskar dem, har storlek XS på de här, så de är lite så här pösiga ändå. Så dessa byxor är jag skitnöjd med. Alltså man kan ju ställa den till den här t-shirten exempelvis, ha lite smycken och sånt. På nyår så hade jag faktiskt de här byxorna fast till den här glittertoppen. Och jag fick väldigt mycket frågor, för att folk trodde att jag hade en klänning på mig. Men det hade jag inte, utan jag hade en glittertopp och brallorna helt enkelt. Jag kan sätta på mig och visa hur, så att ni får se hur det ser ut. Och förresten så kostade byxan 400 när jag köpte dem. Men jag tror att de är på rea nu faktiskt, så det är nice. Så det var helt enkelt det här jag hade på mig på nyår. Alltså ingen klänning, utan brallorna och den här glittertoppen från Chiquelle. Jag gillar liksom att den är helt glitter, men ändå att den är lite så här subtle. Det är liksom inte så här pang på, utan det är ändå så här, det är festligt men inte så här för mycket. Även på BikBok så köpte mig den här hoodien som på en gång blev min favorit hoodie. Jag har gått runt i den här så himla mycket. Tills jag fick hem ett annat paket med en annan hoodie som sen blev min favorit. Men det är då helt enkelt den här tröjan. Den är mörkgrå. Jag trodde den var svart när jag beställde den, men den var mörkgrå och det var typ snyggare. Så jag är rätt nöjd ändå. Den kostade först 349, men jag fick den för en hundring, så det var ju värt det. Alltså vad är grejen med att det ser ut som att jag är naken typ? Jag köpte, men det ser ut som att jag, nej, det här kan jag inte visa.
Nej, nej, nej. Det jag tänkte visa var de här linnena. Jag är på riktigt den sista som köper mig såna här linnen. Men alltså jag så här, tänkte först visa på, men nej, det blir för avklätt för mig. Jag känner mig inte bekväm i, alltså så här, det här att visa på YouTube. Nej, det händer inte. Jag köpte i alla fall det här linnet. Det är lite kortare och alltså fruktansvärt mjukt, by the way. Men det är det som är rakt i modellen. Och så har den så här spaghetti straps. Ja, oh, jättefina så. Fruktansvärt mjuka i materialet. Så jag fattar ju grejen, men ändå typ inte. Alltså jag tror ärligt talat inte att jag någon gång kommer gå ut med det här. För att det här är så fruktansvärt avklätt för mig att jag, nej, det här blir liksom att gå hemma med eller typ sova med, för att jag kan inte gå ut med det här. Och liksom sen också det här, vad sjutton gör jag med BH:n? För att de här banden, de funkar inte med en BH. Ska man ha utan BH? Alltså kära någon, vad är detta? Ja nej, den idén är jag inte jättepepp på. Jag kan visa en till kappa som jag har köpt. Hjälp vad jag har köpt kappor. Alltså såhär, vad händer med mig? Den här beställde jag på Nelly. För att jag vill att ha liksom en svart lite längre kappa. Den är från Selected 5. Femme? Jag vet inte. Den kostade först 1,7. Men jag fick den för typ 1 och någonting. Jag vet inte, men den var värt det i alla fall. Jag hade inte köpt den när den liksom kostade 1,7. Nej, det hade jag inte. Och den har ni sett på någon Instagram-bild också, tror jag. Ja, det var ju den med de här pensen. Ja, här har vi den. I don't know. Nu ska jag visa några plagg från Bershka som jag beställde. Som jag även har fått mycket frågor om. Så först har vi då den här tröjan som ni såg på typ Instagram och Snapchat eller någonting. Det är då en beige tröja, lite så här ballongiga ärmar. Ja, så den här har jag fått jättemycket frågor om, vilket jag förstår för att den är snygg. Så den här tröjan kostade 200 kronor. Fy vad värt. Så värt. Jag har ju på riktigt inte ägt en fleece sen jag var typ 10. Så att det här är ju en throwback. Men den ser ut så här i alla fall. Har den här dragkedjan om man vill göra så. Sen så står det någonting på. Och sen så ser den ut så här. Den har lite resår i här nere. Nu så ska jag visa den hoodien som har blivit min, alltså, favorittröja ever. Den är gör snygg på riktigt. Det här är min absoluta favorittröja. Jag lever i den all day all night. Det här är ju drömmigt alltså. Så nice, eller hur? Alltså den är typ så här ballongig i ärmarna och så här. Den är så här stor och mysig. Och sen har den även då en luva som jag inte använder för att jag ser ut som skit i luva. Alltså så här. Nej, nej. Och den här kostade också 250 kronor. Så det var ju skitvärt. Jag har även köpt mig typ den bästa mössan ever. På H&M. Kostade typ 50 spänn. Såhär, drömde lite om att köpa den där mössan från, vad heter det? Fall, winter, spring, summer. Sa jag det i rätt ordning nu? Det vet jag inte. Allt är lika förvirrande. Men det skulle jag inte göra för att jag vill inte lägga så mycket pengar på en mössa liksom, nej. Och sen så då hittar jag den här mössan på H&M. Så himla bra. Jag är typ konstig. Jag sover i liksom hoodie, i mjukisbyxor och mössa. Alltså vem gör det förutom jag? Just det, vi har något mer här. Nu ska vi se. Måste rota i min säng för att jag har så mycket grejer där. Det är kaos. I min förra video så drev jag lite där i början och bara, det enda jag har gjort nu i början av året är att jag köpte en ny kamera och nya underkläder. Och jag har ju köpt nya underkläder som jag måste bara tillägga igen. Jag tror inte folk förstår hur nice det är med nya underkläder. Eller det kanske ni gör. Ja, det är klart. Men det gjorde jag i alla fall. Jag köpte på H&M och på Gina. Men även på Gina så köpte jag en tröja. På rea. Eller var den på rea? Jag vet faktiskt inte. 349. Ja, det var lite mer än jag trodde. Alltså, kommer jag ens använda den här? Jag vet inte, är det jag? Så jag skulle ha haft en mindre storlek, tror jag. Ja, det är lite för sent nu. Vi får ta och testa den. Alltså, den här urringningen, den är ju alltså större än min framtid. Jag måste ju ha något under. Det här funkar inte. Vad är jag har köpt? Ja, men nu blev det bra. Nu. Lugn. Jag löste det. Nu har jag typ så här fått så här konstiga utslag här. Jag vet inte vad som har hänt. Ja, men här har vi blusen. Nu blev det ju fint. Wow. Jag som trodde jag var illa ute där. Men nej, nej. Jag löser. Nu händer något här. Har vida, långa ärmar som har det här på som är fint. Svarta knappar. Här. Ja, det var inte så himla dumt ändå. Det här är då allting jag har köpt nu de senaste veckorna. Typ 2 månader. Tror jag faktiskt. Men om ni liksom uppskattar den här videon, ta gärna och tryck tummen upp. Jag har fått väldigt mycket så här komplimanger
och frågor om mina kläder på den senaste tiden. Så jag tänkte att det hade varit kul att göra den här haul-videon. Och jag tänker att på Instagram så kan jag börja liksom tagga mer var plaggen kommer ifrån. Så gå gärna in och följ mig där. Jag heter Miss Lisabelle där. Oväntat. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla. Glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Och ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!